Ja, här har vi Lasse Bengtsson igen. Han ringer till en gubbe som har en fiskeriverksamhet. Mycket nöje. Det är inte jag, det är en karaktär. Det är karaktärsbetonat där. Som det här till exempel. Lasse. Ja, Robert. Hej Robert, det är Lasse Bengtsson här. Jag heter Lasse Bengtsson och jag såg på Facebook att jag hyr ut stugor. Nej, jag hyr inte ut stugor. Jag säljer sportfiske till hela sällskap. Så du menar att jag hade fel i det jag just nu sa? Ja, du vet inte var du har fått ifrån. Jo, du hyr ut stugor, Robert. En gång till. Du hyr ut stugor, du. Jag såg det på Facebook. Nej, jag hyr inte ut stugor. Varför? Jag säljer sportfiske. Säljer du sportfiske? Ja. Och hur gör du det då? Ja, alltså sällskap eller företag eller föreningar, de hyr hela dygn här. Ett dygn i taget då. Och då ingår boendet och då ingår stugorna. Okej, okay, ja, det är väl samma sak då. Du hyr ju ut stugorna. I samband med... Nej, jag hyr inte ut några stugor. Nej. I samband med att man fiskar. Vad fan är skillnaden då, Robert? Vad fan är skillnaden? Ja. Jag vill hyra över fiska nu. Ja, men svär inte. Svär inte åt mig då. Säg inte att jag är fel. Jag skulle vilja hyra tre stugor nu under 14 dagar nu. Nej, det går inte. Och jag fick inte det. Var det för att jag var oförskämd då? Ja, men jag har inte skrivit något sånt. Om du går in på min hemsida och tittar så vet du hur det ser ut. Och det är på bodycontact.com då? Förlåt? Vad är hemsidan? Är det bodycontact.com? Snedstreck Robert? Nej. Vad är det? Det är helt fel. Jag vet inte varifrån jag har fått de uppgifterna, men det är helt fel i varje fall. Vad är det för toppdomän du har då? Du kan titta på... Jag har den här då. PeggaRobertKarlsson.com. Ja, och det är helt fel. Men varför är det inte som skriver sånt på Facebook och skriver bodycontact.com? Ja, men lägg av. Vad fan håller du på med, Robert? Vad fan är det du håller på med då? Buppa till like-button där nere så blir vi glada. Ja, Robert. Ja, hej. Det är Lasse Bengtsson igen. Jo, vi hade ju tänkt... Jag hör inte vad du säger riktigt. Vi hade ju tänkt att semestra bland andra. Vi åker till Tiraholm då. Då pisk madammen Annie Strömhult och sånt också. Ja, men det är fel. Här måste du förhandsboka och det är bara hela sällskap. När kan man förhandsboka det nästa gång då? När blir det ledigt? Det vet jag inte än. Det vet jag i februari. Har när du ingen koll på din verksamhet? Jo, jag har koll. Ja, när blir det ledigt då? Jag har ingen aning, säger du då. Det vet jag inte, men egentligen så är alla dagar lediga från mitten på april till mitten på november. Det låter trevligt. Så jag har inte lagt något bokningsschema ännu, utan det gör jag i februari. Och vad kostar det att hyra då? Jag vet inte det heller exakt ännu, men förmodligen 16 500 per dygn med boende och alltihopa då för 14 personer. Just det, du hyr ut, ja. Precis. Alltså jag hyr ut, jag förstår inte vad du menar riktigt. Du sa ju det nyss att du så mycket, jag frågade hur mycket kostar att hyra och då sa du hur mycket det kostar att hyra. Ja, jag skulle tro att det blir 16,5. Ja. Förut sa du att du inte hyrde. Förlåt? Du sa ju att du inte hyrde ut förut nu. Demensförbundet. Nej, men det är ju styrfiske. Det ingår ju fisket och allting. Mm. Så om man fiskar, då hyr man ingenting. Demensförbundet. Förlåt? Demensförbundet. Är det med demensförbundet? Jag förstår inte vad du säger. Men en är det med demensförbundet? Kostar... Nej. Så är det. Kostar 16 500. Okay. Då får du fisket naturligtvis, flugfiske då, enbart. Och boendet ingår då i fyra olika stugor. Men då undrar jag så här, har du planterat in ädelfisk? Planterat in? Herregud, jag har odlat fisk här sedan 1982. Det var det jag frågade. Det hade gått om fisk.
Men vad är det för fisk? Är det röding? Är det harr? Vad är det för typ av fisk? Huvudsakligen är det regnbågar, men det finns också en hel del vildöring här och en del av dem är i världsrekordklass. Och vad är det för klass då? Ja, Thomas Öhman då, den kända fiskfotografen och filmaren, han tappade en på 6,7 kilo. Ja, när var det då? Det var förra året. Ja, jag kommer inte ihåg exakt, men i augusti tror jag. Och då blev du glad? Och man såg en bild på dig när du stod och log tillsammans med fisk? Ja, ursäkta, nu hör jag dåligt vad du säger. Var du med när han tog kortet? Kortet? Var du med när han tog fotot då? Du märker du inte bäst viss då? Jag vill ju veta om... Alltså du får förlåta mig vad du heter. Men jag hör jätteroligt vad du säger. Det bara skrapar. Ja, det gör det. Och det är för att du ska vara lite mer på tårna nu så du hör vad jag säger till mamma. Ja, nu förstår jag inte riktigt. Hör du bättre vad jag säger men... du då? Ja, det hörs bättre. Ja. Och det var för att jag drog upp den här AUX-kanalen här nu. Så du hör mig mycket finare nu. Allmogskanalen. Ja, Allmogekanalen brukar jag kalla det för. Det är en telefon man kan ställa in så att man hör bättre. Aha. Auxiliary. Okej. Vad har du själv fått för stora fiskar i å? Ja, vad gäller regnbågar så ligger de flesta mellan 2 och 6 kilo. Öringen kan vara mellan 100 gram upp till 6 kilo. Hur mycket får man ta? Det är vildfisk. Förlåt. Vildsvin. Hur många fiskar får man ta upp och steka? Har man tur så får man fånga 4 regnbågar per person. Så att om jag Men det är inte alla som lyckas med det. Men har du koll då så att det inte är någon som tar för många regnbågar av det då? Det är klart jag har koll. Hur har du koll på det? Jag är beväpnad, så jag tror inte någon jävlas med mig. Är du beväpnad, sa du det? Ja, det är klart det. Men vad ska du göra? Måste man vara på landet. Så om man har tagit upp för många regnbågar, då skjuter de med båten då helt enkelt när de sitter och fiskar? Nej, det är naturligtvis inte så. Du vet att tills han sitter och ska äta den så skjuter huvudet av dem. Clean off! Eller hur? Ja, nu förstår jag inte alls. Nej, jag tyckte det var kul det där. Konkret... Du står där utanför beväpnad och cirkulerar runt där och väntar på att de tar upp den femte och så skjuter huvudet av dem. Om du har en konkret fråga... Du skjuter huvudet av någon! Du skjuter huvudet av någon som stod och fiskade upp för många fiskar.